Hej allihopa! Jag hade egentligen tänkt göra denna video när det är lite mer dagsljus. Men det går inte, för nu ikväll så fick jag en leverans. Och det är en stor leverans. Så att jag tänkte att jag kunde göra ett sånt här haul. Jag kanske måste prova grejerna när det är lite mer ljus. Jag kan i alla fall öppna det och visa vad jag har köpt. Jag har handlat på Tradera. Och rättare sagt Sellpy. Och det var ganska smidigt att köpa allting därifrån eftersom då klumpar de ihop frakten. Så frakten här kostar väl 100 spänn. Och den levererades utanför dörren. Och det är runt 20 grejer, tror jag. 20 artiklar. Och jag betalade runt 1000 kronor för alltihop. Och jag minns inte riktigt vad jag har köpt. Jag bara kör. Så ursäkta ljuset och ljudet och allting. Det var det. Zara Basic Blues. Storlek large, benvit och svart. Jag menar, det här är jättefint. Jättefin och lite rymlig. Jag tycker om när det inte är för tight. Jag har stora förhoppningar om den här. Okej, denna var kanske det dyraste jag köpte, för den kostar 100 kronor. Den enda grejen som inte var till mig. En t-shirt. Typ limegrön. Från Marc Jacobs. Till Alva. Så himla söt. Den betalar jag 55 kronor för. Och det är ändå Marc Jacobs. H&M axelremsväska skimimitation svart. Ja, den var så liten. Är det en vuxenväska? Det måste det vara. Det är ju inte så mycket plats till grejer. Men alltså, ska man bara liksom ut? Och den kostar mig 50 kronor, så that's okay. Soaked in luxury klänning. Storlek large. Jag hade en klänning från Soaked in Luxury innan. Och den sålde jag på Sellpy faktiskt. För att den... Jag älskade den, men den var för kort. Den var inte för kort när jag var yngre. Jag har ju inte blivit längre, men... Kanske mer pryd. Den är väldigt silky i materialet. Kanske lite bred. Den var ju ändå L. Jag är medium egentligen. Men den var så söt. Ja, den gillar jag. Hoppas den passar. Alltså, den är ju fin i färgen, så jag kanske måste bara styla den lite. Och försöka tänka till. Det är ingen svårighet att sy en liten sum här, så att den passar bättre. Färgen var ju rätt rolig. Det ser ut som ett nattlinne. Vad tycker ni? 50 kronor kostar den i alla fall. Detta är en kappa från Vila i storlek medium. Så har jag tur så passar denna skitbra. Och det är ju lite galet för att den kostar 55 kronor. Och den är mjuk. Ja, den var jättefin. Så lite så... Inte sammet. Jag vet inte vad det är för material. Den är jättemjuk. Men jag gillar den. Jag tror det är lite så... Kragen är lite så... svängig. Jag får ta på den och visa. Så får ni se. Den var fin. I alla fall. En klänning från Assos. Storlek 40. Den är röd. Och den har kostat... 35 kronor. Generellt sett så brukar jag gilla klänningarna från Assos. Så det var kanske därför jag köpte den. Som att jag inte minns riktigt varför. Jag var lite galen, kände jag, när jag beställde alla de här sakerna. För jag gick in och letade efter allting som hade bara kortast tid kvar på auktionen. Och då blev man så stressad. Så jag bara klickade hem en massa grejer. Men alltså, kanske till en julgrej. Antingen så är den fin eller så tycker jag att den är lite för
pushy, eller så är den för mycket jul, för den är liksom inte Jessica Rabbit röd, den är mer vinröd. Men den är söt och den är lite så flera lager. Men ibland så känns det som en lite så barnkalasklänning för mig. Så vi får se. My Wear Woman tröja, röd flerfärgad. Så jag vet vad detta är. Om det är det så är det kul. Detta är ett bevis på att jag var lite galen när jag handlade. Och det gick lite fort. Men alltså jag har ju faktiskt varit lite sugen på en ugly Christmas sweater i ett tag. Och den är ju faktiskt inte ful heller. Med small. Men den ser inte så liten ut faktiskt. Det är väl sant. 50 kronor. Jag älskar allt som är svartvitt randigt. Allt. Det är Holly in White by Lindex. En tröja i storlek S. S är inte min storlek. Jag är medium. Och ibland large. Men oftast medium. Jag är large ibland för att jag vill ha lite... Jag vill ha utrymme för att äta. Men den här tyckte jag var jättefin. Lite puffiga ärmar. Liten röd detalj på insidan. Det är väl väldigt typiskt Holly in White. Och så en dragkedja där bak i guld. Även om den är smal så tror jag att det är gott om plats för mat. Vilket är viktigt när jag väljer kläder. 50 kronor kostar det. What's this? Vila klänning i storlek large. Jag minns inte att jag köpte den här. Men jag gillar vila. Så det brukar ju vara bra. Men ja. Det är liksom en lång, helt genomskinlig. Den var helt skir liksom. Grej, så det är ju bara att jag har över ett par tights kanske, eller något linne. Det var jättefin. 50 kronor. Alltså jag ska aldrig handla nya kläder igen. Detta är ju, alltså det är jättefint skick på grejerna. Sara poloklänning storlek M i brun för 41 kronor. Alltså den gör nog lite över på knäna. Väldigt basic. Jag har nog tänkt höst basic. Så får vi se. Polo brukar jag få mig att känna mig lite kanske inte blir så bra. Sara Trafalook blus storlek S, svart och vit, och jag vet vad det är. Vi ser temat på min garderob. Det kan gå. Det känns som att det kan vara lite kort. Det är min bästa färg. Ja, 75 kronor. Vila omlottblus i storlek M. Mönstret är jättefint. Det kan ju vara lite höstigt. Det känns lite som en typ ballongärm på den också. Lite kimono-känsla. Den var jättesöt. Jag har gillat den. Så den kostar 100 kronor. Den här var stor. Alltså en väska från Sara. Jag visste inte att den var från Sara. Och en mocka-imitation har jag också missat. Jag har inte. Den var rätt stor. Liksom fått ha som clutch. Den är liksom svår att gripa i. Men den är väldigt fin i färgen. Mjuk i sitt mocka och så lite guld. 50 kronor. Så, alltså för en stor clutch
kommer jag ha dem. På 50 spänn så är det ju som hittat. En kamouflagejacka från Gina Tricot. Den är då grön. 35 kronor kostade den här. Den är söt. Väldigt kort. Jag hoppas, för att jag ville ha den för mig själv. Så jag köpte en bikiniöverdel i leopard. Och i storlek 75B. Och det roliga är att jag vet inte vad jag har för storlek med. Oj, här var det push. Det sa de inte i annonsen. Jag lär mig få mer boobs än vad jag har i den här. Vi får se om jag visar upp den. Jag känner mig modig. Den kostar 50 spänn i alla fall. Den var lite rolig. Här står Vero Moda klänning storlek S svart. Jag har betalat 44 kronor för den. Så jag har haft ett budgivningskrig. Men vi fastnade på 44 kronor. Och det står Vero Moda. Det stod i annonsen också. Men sen hade de ändå zoomat in på märket. Det är inte Vero Moda. Det är Villa. Och det här är en rätt så fancy klänning. Jag var faktiskt inte säker på om jag skulle kunna ha den själv eller om jag skulle bara sälja den vidare. Men den är ganska så stretchy, så kanske. Hur tvättar man den här? Den är himla mycket paljetter. Och vuxen poäng på det. Amen, vad fasen. De klipp bort etiketten. Jag får väl slänga det i en tvättpåse på 30 grader eller någonting. Jag kan inte tvätta dem på hand. Nej. Den står kappa storlek 40 svart. Men alltså den är jättesöt. Jag tycker den ser ut som lite så Chanel-esk. Jag ska se om jag hittar någon inspirationsbild som jag liksom som visar vad jag tänker. Och den kappan kostar 50 kronor. Alltså detta är bara löjligt. Tiger of Sweden jeans. Huvtröja storlek M grå bomull. Men den är liksom lite märklig i sitt. Det är liksom väldigt mycket tyg. Den här är liksom lite svår att greppa, tycker jag. Den kan väl vara ganska så cool så här. Men alltså den är så kort här bak. Och den är inte gjord för att liksom knäppas egentligen. Se här. Och det är så mycket tyg överallt. Liksom om jag knäpper den så hamnar alla de här flärparna helt huller och buller på insidan. Så det knöglar sig. Helt mycket. Och allt detta här. Vad ska man göra med det? Buffligt kan man ju inte ha det. Lager på lager med liksom knöligt tyg här ändå. Och sen jättekorta bak. Men den är ju ganska fin som öppen liksom. Nu är det så många. Alltså. Sista grejen. Inte ett plank, utan ögonskugga från Kicks. Basics palett, liksom. Jag är hemsk på sånt här med att sminka mig och jag kan inget alls. Men det här ser ju trevligt ut. Neutrala toner, liksom. Men det passar mig, tror jag nu. Och den ser helt orörd ut och plasten är kvar på spegeln till och med. Det var trevligt. Och lite, det är en sån magnet som stänger den. Den ska jag inte kasta. Den kostade 50 kronor.
Så alltså totalt har jag spenderat 1159 kronor. Då står att tack för att du samtidigt sparar cirka 26 600 liter vatten och cirka 85,5 kilo kolhydrater. Koldioxid. Smart.